farm. Snow. Winter. Med mig. Hugo. Hallå, hallå. Vad heter du? Hugo Hermansson heter jag och är socialdemokrat här i Växjö. Vad gör du? Vad gör jag? Just nu står vi här och bjuder på kaffe och fryser och pratar med folk om att en socialdemokratisk politik och vad vi har för tankar om samhället. Yep. Kallt är det i alla fall. Ja, det är kallt. Man fryser sig. Ja. Jag hoppas vi ses. Absolut. Yep. Ha det bra. Hej. Very cold today. Yes. De bjuder godis och kaffe. Ja, jag visade det innan. Jag filmade den här Hugo. Japp. Åh, kallt. Jättekallt faktiskt. Winter igen. Japp. City. My hand. Japp. And have a nice day. Bye bye. Thank you.